Storytel Original presenterar Tick-tack. En ljudbokserie i 10 delar av Leffe Grimwalker. Inläst av Oskar Skagerberg. Det sägs som sagt att den som inte har något att förlora är den farligaste. Och jag har bestämt mig. Jag ska blåsa hela den undre världen. Fucka upp deras liv totalt. Och sen köra en kaisersåse på dem. Bit för bit ska jag riva bort alla murar och gardiner. De kommer inte att fatta vad som hänt. Jag vill dö som en legend. Sätta mitt avtryck i historien. Och därför har jag en plan. Jag ska trygga min familj. Generationer framåt. Tick-tack. En kamp mot klockan, mot döden och hela Stockholms undre värld. Vill du följa med? Exklusivt på Storytel 2016.